Vi är ute på stan. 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 Vi ser en ragga bil. Vi ser en ragga bil. Vi ser en ragga bil. Vi frågar om vi får åka med. De sa ja. De sa ja. Vi hoppar in i bilen. Vi hoppar in i bilen. Vi bara raggar. Vi bara raggar. Vi bara raggar. Vi bara raggar. Sen åker vi till Biltema. Sen åker vi till Biltema och äter körmebröd. Ät körmebröd. Sen bestämde vi. Sen bestämde vi att åka vidare. Att åka vidare. Vi bara raggar. Vi bara raggar. Vi bara raggar. Vi bara raggar. Ej, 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 ej. Sen åker